God morgon, idag är det inte vilken dag som helst. För det är midsommar. Jag måste vlogga. Alltså, det är fredag morgon och det är midsommar. Vi fick faktiskt sovmorgon, eller Nicky som med Todd. Så att de gick upp vid 6. Men jag tror jag först gick upp vid 7:30. Du sov så bra och Tintin med. Det har varit mycket fram tills nu. Så att jag valde att inte plocka upp kameran för att det byggdes ju en ny trall, det skulle byggas en ny soffa, kök och allting. Och som ni ser nu så ser det någorlunda okej ut. Köket är inte klart men det är liksom ready att använda. Och vi behövde ju göra det här innan midsommar för vi kan ju inte göra det efter när vi väl bor här. För man kan inte använda köket på typ, alltså vad hade det tagit, en vecka typ. Nu håller vi på vecka alla, vi ska ta ett morgondopp och sen är det gemensam frukost i vårt lilla kollektiv. Midsommarlunch, lekar och bygga midsommarstång och allt därefter. Hej! Toker, vänta. Hej Pinse! Oj. Det var trevligt att vakna med en kamera. Här har vi frukostfixarlaget. Jag vet inte om du ska få så mycket cred dock. Här är frukostfixarlaget. Men kan du sluta härma mig? Här har vi då det hungriga gänget. Alltså det var som att släppa ut vad säger man? Lejonen till köttbitar. Och här är det som äts. Nej men jag äter ju båda. Fråga inte vad som pågår i bakgrunden. Jag sa ju att han inte gillade det. Nu så har vi badat och så och midsommarkanset är igång. Vi ska snart börja bära fram allt och preppa inför en otrolig midsommar. Vad gör du Todd? Barnen har leker och vi går omkring och myser lite. Vi ska strax sätta igång hela rycket. Festen är snart igång! Det är det bästa i alla fall. Ni kämpar på. De är lika stora men de är inte lika, de är inte symmetriska i andra. Lars vill också ha ett glas bubbel kanske? Nej men jag gillar inte bubbel, men jag tar vinet sen tänker jag. Alltså jag är ändå nöjd om jag kommer vara klar samtidigt som er. Ja då är det ju Big King. Jag älskar att man bara, jag är sån attention, alltså jag vill verkligen ha komplimanger. Alltså typ inte mer så här hur jag ser ut utan Att du är effektiv. att det är effektiv och att det är Men städat. vad sällan du får komplimanger för det dock. Jag får jätteofta det och man bara, räcker inte det? Måste jag så här crava mer? Om jag får välja en här som jag inte vill möta. I lek. Ja, så är det fan du. Är det jag? Ja. Åh för fan vad kul. Ja för jag går ju all in. Nu ska midsommarklänningen på. Och jag valde ju mellan, alltså den här otroliga Araki-klänningen. Alltså jag tror den är så fucking fin. Alltså den är väldigt puffig. Men alltså okej, den är otrolig. Fan nu blev jag för jag beställde även den här från ASOS. Och jag är så här, det känns som jag kommer hitta mer tillfälle att ha Araki-klänningen än den här. Det här är en bröllopsklänning liksom. Vi ska testa och se. Nicky. Vilken av de här? Alltså den här är ju mer alltså den här är ju jättefin. Den du får den. Ja men den jag har på med, den här är också hur fin som helst. Men Alltså jag tycker att det där känns ju mer som dig. Men det är bara för att jag alltid ser dig i korta klänningar. ja, men jag kan vänta. Alltså den här var ju väldigt fin. Nu blev den så här, det blev den här för att den andra var jättefin. Men jag tror jag sparar den till någon annan. Gud vad fin tycker den om är. min där. Också Araki. Ja baby. Jag tycker den påminner lite om min förlovningsklänning. Alltså Oj, ja. hur trevlig. Gud vad fin. Men väldigt fin.
var det blivit dags för en, jag tar på min röst, ölkubb. Så kul, eller hur Gullek? Det blir bra. Lag 1! Nu är vi här! Okej? Nu är det dags för lekar. Fronta mig. Alla med? Ja, lag 1. Ska stå på ett led med ballongerna mellan. Inga händer. Yes. Vår kvällsrefin, min röst kom tillbaka. Lite. Så lite. Men så skönt. För nu har vi glazat oss. Och ska gå och lägga oss. Vi ses imorgon. Det kommer bli en otrolig dag imorgon. Nej, alltså jag är så taggad på imorgon. Imorgon är min prime dag. Jag sa det till alla. Midsommar, allas. jag älskar. Men vi jobbar ju så mycket midsommar. Vilket gör att... Och det är don och stress. Ja, men det är så här, det är barn och det ska fotas och det ska lagas och det ska se fint ut och det ska dukas och allt ska fram. Och det imorgon är ju bara kul. Alltså imorgon. Puss. Jag ska gå och lägga mig. Och det här sker i köket. Varför har Gullek på sig en handduk på Du är huvudet? för kort för det här. Alltså du är för kort för det här. Nu är vi på väg till Bullande. Och Tully har varit hemma och Nej, luktar i min handhålla. Du har varit hemma och duschat? Ni luktar inte, jag luktar ju svett. Nej. Du har varit hemma Men och lägg duschat. av. Nu får ni skärpa er. Så det blir jättesena för att Tully har varit hemma och duschat. Nej, lägg av. Ja. Och nu är det lunch på Bullande. Och Lovisa har ingen röst. Så att jag får tolka. Jag fick alltså... Är den på Lovisa? Vi ska aldrig gå hem. Det var det oklaraste kraven. Hej då! Hoppas jag. Nicky vill man ju säga. Du hade satt på den, va? Det här är alltså absolut sjukaste jag har sett. I'm back, min röst är back. Alltså det här var den sjukaste midsommar jag någonsin upplevt. Alltså vi har ju ändå haft då Buster som dykt i en sten. Och alltså det har varit sjukt på ett sätt innan. Men i år slog vi nog rekord. Alltså jag ber om ursäkt för alla som träffat oss egentligen. Eller? Ber om ursäkt till alla som har... Inte jag. Men som jag var inne på, alltså det var
en sjuk midsommar på alla sätt och vis. Vi hade jättekul dock. Alla kom liksom på torsdag och vi blev liksom klara då. Det kanske liksom inte framgick i vloggen riktigt för att alltså vi slet och sen så hälften av gästerna kom på förmiddagen, vilket var otroligt för då fick vi ju så mycket hjälp. Men på midsommardagen då är det alltså så här, alltså det var så kaos. Jag tror också så här, jag och Buster bråkade och jag var absolut full, men jag var inte så full. Men det var bara dålig stämning. Jag tror att det började på midsommardagen. Jag tror också att Buster har varit extremt stressad inför det här. Men midsommardagen, alltså vi börjar ju toppen. Jag och Tully går upp på morgonen, vi skjutsar barnen till mormor och morfar och allting. För det kändes som att det inte passade sig för dem att vara här då. Och sen kommer vi till Bullanda. Vi äter en jättemysig lunch. Jag älskar ju Bullanda. Tillsammans med så här Carl och Malin och deras kompisar sitter liksom på ett bord längre bort, men bredvid typ. Och vi har chaufför hela dagen så alla kan liksom dricka och ha det kul. Vi kommer tillbaka, alla så här fixar sig, vi grillar burgare. Vi körde ju också så här en bajsgissningstävling för att förra året så, jag vet inte om jag sa det, men någon la ju en enorm bajskorv, alltså större än min hand. Alltså den var så stor och den var sammanhängande. Alltså, det var typ en picture perfect bajskorv, om ni fattar vad jag menar. Och vi har aldrig fått reda på vem det var. Så vi gjorde ett litet råd där alla första kvällen fick gissa. Och då sista kvällen på midsommardagen så öppnade vi den här lådan och läste ut rösterna. Men det var jättekul. Jag nämnde inga namn för ingen som de det blev röstade på vill nog inte bli nämnda. Och så grillade vi burgare, vi drack sangria och sen så drog vi till Harö och där började ju kaoset. Båten på väg till Harö, fantastiskt. Vi spelar musik och vi dansar, vi har det skitkul. Vi lägger till på Harö och folk börjar bli fulla på ett sätt. Alltså du vet, när jag kommer in, jag får en stämpel i pannan av någon och jag blir jättearg. Det är liksom glas går sönder, någon kräks, alltså nivån på oss. Alltså han som körde båten sa ju att han hade kört några Ex on the Beach deltagare för några veckor sedan. Och han bara så det här var värre på ett sätt. Alltså ni var så grisiga. Och alla grät, eller inte alla grät, men det var liksom, det var jag, Tully, Lovis, jag tror att det var vi tre då som grät. Och sen så löste sig allt. Det var då jag och Buster också började bråka. För det blev liksom en diskussion. Buster tyckte inte vi visade respekt på Harö. Och så kände jag att han typ tyckte det var mitt fel. Och så råkade jag lägga någon kommentar om att så här, jag vill inte åka hit från första början för jag tyckte det var en dålig idé. Och det var ju lite rövigt sagt av mig kanske. Så drar vi vidare till Sandhamn och vägen dit är också så här, då är det jättekul och vi dansar och det är solnedgång, alltså det är otroligt. Tja? Det är så bra stämning. Förutom att jag och Tully bondar över att vi gråter och så fort vi kollar på varandra börjar vi gråta igen. Det är som att vi har så mycket känslor som måste komma ut så vi slutar aldrig gråta. Alltså så fort vi kollar på varandra så gråter vi och Lovis är liksom så här, sluta tjuta nu kör vi liksom. Och vi kommer till värdshuset och vi älskar ju värdshuset. Det är ju fantastiskt. Alltså alla där, det är ju liksom 3:e året i rad vi kommer dit. Och vi har så kul och vi dansar och vi stojar och vi spelar Lois Boysan, kebablåten, ni får inte missa den. Och sen drar vi till Seglaren och alltså där spårar det ut totalt. Jag var inte så mycket vid vårt bord, men jag tror vi överskred budgeten på ett sätt. Och ingen liksom vill minnas sig ha beställt. Så att vi liksom går därifrån och det är först på söndag morgon när vi vaknar så här. För vi var så här, vem betalade? Det var ingen som betalade för folk blev utslängda höger och vänster. Alltså, seglan var också så full så att de hade liksom noll. Innan så har man ju liksom fått, det har fått vara stökigt. Men nu var det så här, minsta lilla stök så vill de ha ut den. För det var ju liksom en 300 meters lång kö utanför. Så jag tror vi alla blev utslängda från vårt egna bord. Och ja, ingen trodde vi hade betalat. Men sist av alla kommer Anton på morgonen och säger att jag tog notan på 42 000. Så det var ju toppen. Och alla hade ju liksom inte ens kommit iväg till Sandhamn för att folk var så fulla liksom. Så att vissa hade ju behövt åkte tillbaka med chauffören till landet och... Men det blir verkligen en midsommar in the book. Den lilla detaljen innan vi avslutar är ju också att en
Undrar vem det var. Men det kanske blir sista midsommarhosting för oss. Och med det sagt kan ni nog förstå vilket kaos det har varit. Men 50% otrolig, 50% kaos. Och vi alla känner ju varandra så väl. Så det är liksom, det är kanske lite Paradise Hotel, lite Ex on the Beach feeling. Jag önskar verkligen att jag hade fått med allt som har skett, allt kaos. Men kameran var nog inte det första jag tänkte på. Nu är vi tillbaka på landet och jag fyller ju år imorgon. Så att jag kommer ju absolut ha med er på förberedelsen inför det. Och vi ska fira med att massa människor kommer hit. Alltså alla är ju typ borta. Jag har inte bjudit någon utan folk har bjudit in sig själva. Och sen kanske det blir en favorit i repris till Sandhamn. Alltså jag hoppas typ verkligen det. För att jag hade typ inte kul på Sandhamn. För att jag kände att det inte riktigt var rätt vibe när vi kom dit. Inte på grund av seglan eller någonting. Men det var bara, det kändes inte bra. Så jag kunde typ inte dricka. Utan jag var rätt så här, fan jag vill typ bara hem. Så till slut så att jag bara väntade på båten med Josse. Och Goldstock, alltså Josse, min bästis. Alltså förlåt men vem, alltså om ens bästis. Alltså jag vet inte riktigt. Men jag hade ingen feeling. Och istället för att vara inne och festa med alla andra så var hon så här, nej men vet du vad, jag går med dig här, vi har det mysigt, vi sätter oss här och väntar på alla andra. Alltså queen, alltså man får inte vara så fin. Vi ses på min födelsedag istället. Och glöm inte att lyssna på Boysan, Livets guld. Och glöm inte heller att lyssna på vår podd som släpps nu på måndag. För då har vi faktiskt en sexinspiratör som gästar. Marika som har skrivit Buffé sex. Och hon löser en så sjuk grej om mig. Hur jag fungerar när det kommer till sex. Så att med det sagt, nu ska jag gå ut och ta hand om mina barn. Puss och kram. Landet, vloggarna har bara börjat. Det är allt jag vill säga.